Ja, kan den som är blå typ byta sida? Men vadå, är det... vi är hemma? Ja. Det blev så nu. Okay, ja. Ska vi börja slumpa? Vill du slumpa? Du är typ lucky, alltså. Blues. Nej. Ja! Ja! Bruins. Och Tampa. Roliga lag. Ska jag slumpa? Ska vi köra de två som förlorar för hoppet? Hype i chatten nu. Nej, jag är fan för chill. Men ska vi slumpa först? Ja, ett. Vi slumpar. Oh! Ja, det är bra. Solid, det är solid. Nej. Ja, nej, det är trist. Ja! Inte Hurricane, eller? Nej, inte Hurricane. Vad säger du? Ska vi ta Panthers eller? Ja, det är ändå Florida Derby. Men hallå boys. Ja. Om jag blir förlorad, du tar dubbel... Nej, inte dubbelmacka! Dubbelmacka freeze. Nej, det gör jag inte. Jag hoppar i vattnet. Raz måste visa snoppen på YouTube. Ja. Och Dus förlorar måste han också ta en freeze. Du måste begå skattefusk. Vad skulle du göra? Men jag badar hellre. Jag hoppar i vattnet. Och jag ska jag visa på, jag kan också bada. Det är typ samma. Ja. Men kör då bara, vi badar, de tar freeze. Ja. I typ en kvart. Ja. Men jag vill bada. Nej, du kommer inte ta freeze i kvart. Jag vill bada. Jag badar igår. Nej, alltså, jag måste jävla dåligt av det där. Alltså. Men jag kommer inte ta två. Jag snusar inte heller. Jag kan ta en. Men ska vi bara köra bada då? Bada hoppar i. Ja. Jag ja. Kan ta en, men jag kommer spotta bada ut. Bada kan jag, det har man gjort. Ja, men fuck okay. It, vi kör nu. Okej, okay, vi kör floppen. Hur blir det nu? Bada. Ja, bada. Ja. Men Rasmus ska vi... Den som förlorar får bada. Men klicka X kanske. Vi har det är ni som inte har klickat. Ja. Du kan ju också klicka. Nej, det kan du inte alls. Kan du visst. Du får klippa ut mig sen. Alltså, fuck. Det är så trist att komma från en 3-0 och nu ska det börja gälla om saker. Vadå, vi... Vad blev det för 7-8-1 eller? 19? Nej, det blev typ 2-3. Nej. Ja, åh, också, jag sitter så dåligt. Vi var också Västervik där. Nej. Det var Hurricanes det. Alltså det får inte bli tidigt. Vadå bråk inlett? Men alltså hur? Jag vill inte förlora igen. Men han är skadad! En jävla vårdsporslig. Okej, Rest. Det där är jättesportsligt. Det var riktigt snygg. Han är skadad och ni fortsätter. Ja, men ni fortsätter väl också? Nej, ja, nej för det var ju jag åkte till honom och kollade hur det var. Det var ju ni som hade puck i den här skadan. Det där är ju fan vidrigt beteende. Okay. Alltså. Det är fan äckligt. Gråt. Nej, jag är offside. Fan, sorry. Ja. Nej, vad fan. Slå men alltså, lägg av. Det är så fucking... Åh, ta Hedman. Det är ju fan äckligt alltså. Hedman, nej. Åh, Ekblad djur. Nej, du får... Såja! Men nej, alltså ni kan få vinna fighter då. Alltså det är inte mig någonting. Nej, alltså... Nej! Dus! Fan att han pokade den där. Då måste det vara någon back! Hur smakar den? Men där är ju till skada. Släpp pucken då! Nej! Ja, men tydligen så var det så viktigt. Släpp puckjäveln. Sluta, ni är fem på plan. Men vad fan... Vad gör jag? Jag tror bra, Dus. Oh, jävlar, men alltså, det där är inte fel. Nu får ni chilla lite. Var inte det inte fel? Nej, för att han skulle få pucken. Men det är när du har pucken, inte när du ska få den. Jo, jag spelar. Bro, så du kan tackla någon och bara, han skulle få pucken om 5 minuter. Ja. Alltså, men jag är laddad för ja, men... Det där! Han dog ju, kolla han ligger. Nej, men Raz, stoppa in den nu. Åh! Men sluta skriva. Hype i chatten. Åh, gubbar. Jobba. Men ta puckjäveln då. Fan, vi ligger under. Det är nog bra första peck alltså. De har inte skjutit ett skott. Nej, det är ju typ sånt. Varför står det Go Cats? Det är väl fan pantrar, eller? Det är kattdjur. Okej, Go Cat är det mörkast. Nej, vad fan hade jag puckat? Jag är kattdjuren. Det är ju som de säger Go Bolt, som heter inte Bolt. Det är fan cringe med cats, typ. Cringe? Va? Alltså skämtar du med mig? Vadå cringe? Alltså... Spela hockey istället. Det är som att det är så fint nu. Ja! Vilket mål! Vilket mål! Åh, bra Rasmus! Men va? Hur skämtar du? Vad fan? Jag åker in på vänster. Men vad fan, det ligger 7 här så här. Ja. Åh, där är mål. Fan alltså. Nej! Oh, jävlar, lägg den istället. In den i egen kast. Nu är det vilse, tror jag. Ja. Vad fan är skicken då? Åh. Såja! Det där är ju rimligt, alltså.
Pierre-Edouard Belmer. Så bra. Åh nej, nej. Jag åker bort mig. Så! Åh, så snyggt! Nej, det där var inte lika snyggt. Nej, det var riktigt bra faktiskt. Bra, ja. Alltså. Typ såhär livstidsutvisning. Men skärp dig. Sänker båda. Vart är jag? Nej, så får ut den i alla fall. Va? Bra. För vad? Vadå för vad? Du är ju vanligt tacklig. Det var ju det. Typ nudda honom. Du var ju vanligt tacklig. Han åkte ju från egen röd. Vi kan inte släppa in nu. Bra. Nej, va? Hur fan fick han en Pokémon där? Det är jätte... Alltså, orimligt. Men, åh, det är jag. Åh! Det var fan snyggt. Nej! Nej! Va? Oh! Det måste vara mål. Nej. Fan, hela buren flyger alltså, det är så mycket... Oh. Det är försvarande spelare knuffar in anfallande i mål. Då ska det vara mål, alltså. 2-2. Den där måste de ringa på i kontrollrummet, alltså. I kontrollrummet. Oh! I Stockholm. Men vad fan, det var inte alls det jag ville göra. Det var inte i Stockholm. Åh! Men ta det där! Vad är det där? Det där är så jävla fint. Det där är så riggat, alltså. Det är inte ens kul att rigga det där. Nej, kolla inte på replay. En minut kvar nu. Alltså, alla fick typ 60 pers i mål. Vad blir det? Shoot. Okej, okay, Rest! Oh! Oh, jävla stort i målet. Nej! Nej! Rest, kom igen! Nej, skjut! Vad fan var det? Nej, vad läskigt. Det är så jobbigt. Fucking hell. Det är så äckligt. Han straffar dig. Jag kommer att fucka upp och så kommer jag självmål. Åh, nej, jag har torskat. Nej! Vad? Va? Ah! Vad gör jag? Han ligger den i bröstet på goalien typ. Och kom igen, Rest. Det är 2-1. Nu tar vi det här. Åh, alltså jag gör det så bra. Alltså mitt hjärta går. Ja, men nice. 500. Ska det där vara icing då? Jag är först på det. Vi båda var först. Kom igen, är det mer Rest? Rest, åh! Ut med. Nej, men alltså, jag kunde fan inte droppa ut det där. Om jag skulle lagt vänster var det helt öppet mål, alltså. Va? Men alltså, era jävla äckliga varianter. Nej, men vad fan passar du dit för? Åh, nu då. Ja! Aj. Det är bra, försök. Nej, det är bra match. Du har kört. Förlora igen. Det är jumpy water. Det är fan... Ta en snus, typ. Det är jumpy water. Raz, jag känner för jumpy water. Jävlar, vad kommer du såhär höra andningen i micken såhär. Men alltså, shit. Nej, jag gjort en gång så jag känner inte att jag behöver göra det igen. Kan du chilla lite? Ja. Nej, jag är sjuk. Men vad fan, du kan inte... Jag sa det innan. Om en vecka badar jag, inte nu. Ja, men då filmar vi om en vecka då, när ni hoppar i. Ja.